Birro. Birro, det är bara mamma. Birro. Jag menar inte snoka, Birro. Men jag läser här Expressen här vad du har skrivit. Onsdag 27 november 2013. Så skriver du att du... Jag visste inte att det var så här illa. Jag ingår inte i någon struktur eller system. Nej men Birro. Är det så du känner? Du är inte alldeles ensam och alldeles utanför alla system och strukturer. Du är en del av det. Va? Det kommer en struktur. Den kryper och går. Den kryper och går. Och rätt som det är så hittar den dig! Här skriver du. Män som heller inte önskar beröm eller applåder för vardagens och livets självklarheter. Men det är väl klart att jag förstår att du vill ha applåder och beröm. Du är jättebra, jättefin. Du kan bara vara här hos mamma. Fina son. Så. Jag ska inte skriva sånt här mer.